så saknar ju naturligtvis Rögle Adam Tambellini. Men här kommer Ferguson. Ferguson spelar bra till Engström och så... Engström. Och klubban här på Larsson. Larsson helt uppe på bortre sidan. Larsson! Blå linjen. Det är mycket känsligt. Bengtsson tar sig in i offensiven. Bengtsson! Och här är Engström! Pucken går ut och han kan göra ett byte. Mycket trafik framför och... Olas Mattsson. Positiv Malmö-trend i matchen nu. Värmblom. Det är inte stopp i spelet. Tambellini istället spelar smart. För stålinjen så Tambellini. Sen om Lindbäck. Engström, bra för Ferguson. Lägger ner den där. Gott om folk och den styrs. Adam Engström. Ferguson. Tambellini har pucken. Tambellini gör ett mål här. Här är Engström. Sjödin. Engström hänger dit den.